Hej och välkommen till min kanal. Idag ska vi testa Naked Ultra Violet ifrån Urban Decay Cosmetics. Jag har fått den här hemskickad ifrån Look Fantastic, och det betyder ju att reklamlänken och sånt givetvis kommer vara till Look Fantastic här nedanför. Det här är dock inget samarbete, de betalar inte mig för att göra den här videon, men jag har fått den gratis. Och jag tänkte att vi skulle testa den här idag. Det här är en palett som ni har efterfrågat jättemycket. Det är en ganska neutral men ändå lila palett. Och den är verkligen superfin. Jag har testat den idag och jag har gjort det här lilla cut crease momentet. Som vanligt vill jag bara säga att ni jättegärna får använda mina reklamlänkar om ni handlar. Allt sånt finns alltid nere i beskrivningen. Men jag tänker att vi inte ska göra det här så jättelångrandet. Den kostar strax över 500 kronor. Och den är super superfin verkligen. Jag tror att ni kommer tycka om den här lite annorlunda färgskalan på mina ögon ändå. Det jag kan säga också är att Urban Decay gör ju några av mina absoluta favoritprodukter. En produkt som jag har pratat om väldigt, väldigt mycket på min kanal och som jag pratar väldigt mycket om på min Instagram och så är ju Naked Reloaded. Jag är ganska säker på att jag har köpt den här på Look Fantastic också när det begav sig. Och den här är super super fin verkligen. Och det här är en av de paletterna som jag helst tar fram när jag pratar basskuggor eller med neutrala skuggor. Och jag använder ju väldigt neutralt smink, lika mycket smink men väldigt mycket mer neutrala färger på jobbet, och då är det ofta den. Så, det här är alltså grejen, det är Urban Decay's senaste släpp, jag tycker, eller senaste palettsläpp i alla fall. Och jag hoppas att ni är taggade på den här. Och det är i alla fall jag. Lämna jättegärna kommentar om du har testat den, vad tycker du, är du sugen på den, blir du sugen på den etc. Men som ni ser så är looken jättefin och jag blev jättenöjd. Så jag tänker att vi zoomar in er och slänger på lite ögonskuggsprimer och kör igång. Okej, så låt oss hoppa i då i Ultra Violet Naked Palette ifrån Urban Decay. Jag är sjukt taggad på den här. Jag kommer börja med att prima mina ögonlock och jag kommer faktiskt använda en gammal goding idag. Det här är Urban Decay's Eyeshadow Primer Potion i färgen Eden. Och det här är alltså en färgad ögonskuggsbas ifrån Urban Decay. Den är väldigt, väldigt matt, så om du är väldigt, väldigt torr på locken så kanske inte just den här är någonting för dig. Men det är en kanonbra ögonskuggsprimer. Det har varit en av mina favoriter tidigare, men eftersom jag nästan alltid använder P. Louise längre nu för tiden så blir det inte att jag använder den. Men det är en väldigt, väldigt bra primer om man vill ha en färgad primer som gör jobbet och inte vill beställa. Alltså den är väldigt lätt att få tag i liksom. Nu tar jag en platt pensel så här, eller en rak pensel. Det här är Brow Flat ifrån Makeup Store. Och sen jobbar jag bara in, vad heter det, ögonskuggsprimern precis upp under mitt bryn. Och det här gör jag lite snabbt nu innan, men jag tänkte som sagt att jag skulle använda den här eftersom Urban Decay givetvis har utformat sina skuggor för att matcha med deras andra produkter. Och sedan tar jag bara min Blendyfull och bländar ut den över locket liksom. Nej men så det är en jättebra ögonskuggsbas om man vill ha någonting lätt tillgängligt. Nu ska vi då hoppa in i Naked paletten från Urban Decay. Den här är så himla fin. Det här är alltså Ultra Violet som vi har pratat om en stund. Och jag tänkte också att vi skulle använda lite av den här penseln som faktiskt kommer med, för den ser super super fin ut. Jag vet att det är så många av er som har varit sugna på den här, och jag vet att det är lite sent ute, men den är ju så himla himla fint. Vad ska vi använda? Okej, så jag tar en snedskuren platt pensel. Den här råkar också vara från Makeup Store, deras 704. Sedan kommer jag gå in med en av de här mest lila skuggorna. Jag tror att det får bli den här som heter Cyberpunk. Tror jag att vi kör på först. Den ser ut att vara extremt fin. Så jag tar på penseln. Och sen lägger jag början på ett cut crease. Jag tror inte jag gillar den här penseln riktigt till det där. Jag tar en detaljpensel istället. Det här är Morphe M213. De är väldigt, väldigt hårt packade. Jag är inte van vid sådana skuggor som är väldigt hårt packade. Gud, vilken fin lila. Och det gör ju som sagt ingenting då neråt, att det är lite obländat. Där ska vi ändå då skära ut väldigt mycket pigment som faller runt. Alltså det sprätter upp ganska mycket. Super, super fin lila dock. Det måste man ju säga. Det här är lite av en satinskugga skulle jag säga. Jag vet inte om de har en beskrivning på vilken formula som de är. Men det står i alla fall att det ska vara 12 skuggor då sammanlagt. Det är matta, metalliska och holographic shimmers.
jag skulle ju inte säga att det här är en matt. Jag skulle inte heller säga att det är en metallisk. Och jag vet inte om jag skulle kalla det ett skimmer heller. Jag tycker att det här är en ganska satinskugga. Men det spelar ingen roll. Den är väldigt väldigt fin. Super beautiful. Vi har likadant på den andra sidan givetvis. Den här ögonskuggsbasen är mycket mycket mer matt än vad jag brukar använda nu för tiden. Men det viktigaste är ju bara att skuggorna fastnar, och det gör de. Men de är väldigt mycket mer hårt packade i paletten än vad jag är van vid, mina favoritskuggor. Sedan tar jag penseln som faktiskt ingår i paletten, och jag kommer använda båda sidorna, men jag börjar med den här lite mindre. Och sveper den lite uppåt så att vi börjar mjuka upp den då. Neråt ska jag ändå skära ut igen med ögonskuggsbasen eller en concealer och så. Jag tar jättemycket, eller jättelite till lila här. Och mjuker upp. Det är en väldigt, väldigt fin lila. Det är en väldigt true lila. Alltså, den är inte speciellt rosa, den är inte speciellt blå, utan den är väldigt, väldigt just det. Violett kan man väl kalla det då, eftersom den heter ultraviolett, men jättefin. Bländar också jättefint, inga konstigheter. De är inte lika pigmenterade tycker jag som några av de senaste släppen med färgglada skuggor. Men super super fin ändå. Jag hoppas att de andra lila är också fina. Lila är en av de svåraste färgerna att formulera för ögonskuggor, har jag förstått det som. Nu går jag in med nästa lila, och då kommer jag att ta den här ljusare lavendeln som heter Optimized, som är här nere. Eller alla är ju på en rad. Och så kommer jag att ta det på den här fluffigare sidan. Och nu kommer jag då att jobba in den över den här, och så att det blir en gradient uppåt då. Den här var jätte jätte pigmenterad för att vara en pastell liksom. Den laser liksom så himla pigmenterat över den mörkare färgen. Det kommer nog bli väldigt fint när vi sen skär ut det så att det blir en fin gradient. Men snacka om att den här var mer pigmenterad tycker jag än den mörkare lila. Och det är inte så vanligt tror jag. But I think I like it. Ser ut också att dra ut den lite grann så att det blir en fin gradient i alla. Längst hela liksom vågen på ögat liksom. Mycket liksom nu, men liksom. So far so good, det ser bra ut. Ärligt talat så är den här lila pastellen helt fantastiskt. Blända jättefint, väldigt väldigt pigmenterad för att vara en pastell. Och den är inte alls pudrig på det sättet som pastellskuggor i stort sett alltid är. Inte bara oftast, utan i stort sett alltid. Så brukar det flyga runt, men det ser riktigt bra ut. Jag kommer gå tillbaka till exakt förra steget och bara intensifiera den här mörka lite grann, för den pastelliga var så himla pigmenterad att jag bara vill få tillbaka lite av att den är verkligen är lila. Men det är ju jättebra att den pastellen var väldigt pigmenterad. Det är fler hudtoner som kan använda den. Det är men det är bara alla bra saker liksom. Så gud. Nu tar jag ögonskuggsbasen. Det här är ett steg som jag inte kan göra när jag pratar. Men jag tar ögonskuggsbasen och en platt pensel. Och sedan kommer jag att skära ut så att det är en skarp kant. Precis under då det här jag har målat. Man kan göra den ännu skarpare från början om man vill. Men jag gillar att vara lite sloppy och sedan gå in och rensa upp efteråt. Jag använder en Hiccup 116 när jag gör det här. Och jag gör det med ögonskuggsbasen. Så att nästa skuggor får samma chans. Okej, det blev en väldigt rundat cut crease. Men jag tror att det kan bli ganska bra när det är färdigt. Det var inte riktigt det som jag tänkte. Men I think I like it. Kanske, ja. I think I like it. Det öppnar ju verkligen upp ögat väldigt mycket. Det blir väldigt mycket lid space liksom. Vad ska vi testa här nästa? Vi måste ju definitivt testa lite mer. Jag funderar på om vi ska ha färgen Lucid över lock. Jag tar återigen en platt pensel då. Den här är från Morphe M167. Och så tar jag då Lucid här som är Jag vet inte vad jag tycker om jag ska vara ärlig. Men vi fortsätter lite. Ofta så brukar det bli ganska bra
i slutet. Jag bytte till en annan pensel från Morphe. Den har inget nummer på sig för det är från ett kit någon gång för länge sedan. Jag packar på fokus precis under cut creaset. Sedan så ska vi ha lite andra lila skuggor tänkte jag. Vad ska man säga? På resten av locket. Så jag drar ner den lite. Så att det jobbas in i varandra sen. Jag vill testa några till så jag går in med en annan lila tror jag. Jag tror att jag tar den här som heter Purple Dust här borta. Som är ganska mörk och lägger som en eyeliner då på den här första penseln som jag använde. Jag sotar då den här längst ner helt enkelt. Nej, det tog jag fel skugga. Så. Den här är mycket, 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 mycket mer blå lila än vad de första var. Jag sa ju det, att jag, det är verkligen en, de första var verkligen lila, lila. Ingen blå lila, ingen fuchsia, ingenting, utan verkligen lila. Den här är verkligen mer blå lila. Jag vet inte vad jag tycker. Jag tror att jag direkt går in och blandar lite med den första lila som jag använde som heter Cyberpunk. Så att den blir mer lila, lila. Sedan går jag in med penseln som kommer med paletten som faktiskt jag är väldigt imponerad över. Och sveper över det här lila en gång till. Så att den nästan går in i det här blåa då. Så det är okej att den går ganska högt upp. Jag gillade verkligen hur det här grönblåa, den som heter Lucid då, den gillade jag mest av alla i hela paletten tror jag. Och de blandar väldigt, väldigt fint ihop med de här lila. Och speciellt då för att den andra lila var som sagt lite, lite mer blåtonad. Så går ju de ihop ganska mycket och jag tror att när allting är på och man lägger det här lila som jag har haft här uppe även under ögat, då kommer det liksom knyta ihop det lite. Jag undrar lite om jag ska lägga på en eyeliner, men jag tror inte det. Utan jag tror att det ska vara relativt utskärt. Det jag kan säga i alla fall om paletten hittills är, skuggorna är ganska hårt packade. De är också ganska torra och det behöver inte vara någonting negativt överhuvudtaget, utan det kan vara väldigt positivt att man upplever att mer smuliga skuggor som har mer fukt eller mer krämighet i sig kan vara lite svårjobbade för att de är nästan lite för pigmenterade. Och det upplever jag att det är många av er som säger att ni tycker det, men jag får inte till det för det blir bara smutsigt och alla färger bara flyger ihop och så. Och det problemet tror inte jag att man kommer ha med den här paletten. Och de är jättefina. Jag gillar också, säga vad man vill om färgglada, jag tror att de flesta skulle kunna tänka sig att smyga in i några av de här eftersom det här basiga finns. Det här är väldigt, väldigt same same som några av mina andra grejer. Jag pratade säkert om det introt, men det här är ju en av mina absoluta favoritpaletter, Naked Reloaded. Det är min topp 2 typ i alla fall, topp 3 kanske, favoritneutrala paletter. Jag tycker den här är helt fantastiskt fin. Jag har också en sån här i mitt kit bland annat. Och de ljusade är väldigt i samma ton med den här. Så den tror jag att många kommer att titta på. Eller tycka om liksom. Det faller också ner en hel del under ögonen. Jag vet inte hur mycket ni ser det, men det gör det. Så ja, det var jag har att säga om den just nu. Men jag sätter på mig basen. Jag ska testa en liten foundation idag. Och det är Makeup Stores nya foundation. Ska jag lappa på mitt ansikte. Och sedan så sätter jag på ett par lösögonfransar givetvis. Och sen gör vi klart ögonen ihop tänker jag. Så att vi kan prata lite mer om färgerna och hur de applicerar. Så här blir min färdiga look med Naked Ultraviolet ifrån Urban Decay. Först och främst, tack Look Fantastic för att ni skickade den här till mig. Älskar looken. Jag är alltid skeptisk i början, men det brukar oftast bli bra. Jag gillade verkligen skuggorna överlag. De är ganska torra och ganska... Ja, nej men de är ganska torra, men de är pigmenterade, de gick på bra, de har bländat fint. Jag hade inga större problem med någon av skuggorna. Det ska bli kul att testa de här lite mer bruna. Den här ser ju helt fantastisk ut, som heter Dazed. Det är typ som en, det här är rouget som jag har på mig förresten. Det här är typ som en rosé guldig. Så himla fin. Och, nej men alltså, det är en jättefin palett. Gillar man färgerna så kommer ni att gilla den. Och jag tycker definitivt, eftersom Look Fantastic hela tiden har ni vet, 20%, 10% etc, så är det ett jättebra deal. Och jag älskar förpackningen. Jag tycker att den är smidig, den är snygg. Det här är ju drömmen, att kunna torka av lätt med plasten och så.
Så jag tycker jättemycket om den här paletten. Jag tycker färgvalet är fint. Den här som jag då har på locket, helt magiskt fin. Så är det. Har du testat den här än? Vad tycker du? Är du nöjd? Är du missnöjd? Som sagt, nu har vi pratat om det 3 gånger nu, men Naked Reloaded är en av mina absoluta favoritneutrala paletter. Och jag tror att jag kommer använda den här också en hel del. Speciellt eftersom jag vet att lila skuggor är så himla svårt att formulera. Så jag är jättenöjd. Hoppas att du gillade den här videon. Jag vet att det är många av er som har frågat ända sedan paletten släpptes. Glöm inte bort att ha en jättefin dag. Glöm inte bort att prenumerera också. Det hjälper mig supermycket här på kanalen. Använd jättegärna min reklamlänk om du handlar. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!